Då är vi framme vid sista delen av lektionen om skadeståndsrätt. Och vi ska titta på syfte och storlek av skadeståndet. Och vi börjar med att konstatera att syftet i svensk skadeståndsrätt är reparativt. Det vill säga att skadeståndet ska ersätta eller reparera en uppkommen skada. Om någon tar sönder min bil och det kostar 10 000 och lagar den, ja då är det 10 000 som är ersättningen. Om jag förlorar inkomst, 2 000 kronor, så är det 2 000 kronor jag ska få i ersättning. Jag ska inte få varken mer eller mindre. Man kan tänka sig andra syften. Och jag kommer till ett sånt lite längre fram här sen. Men om jag förlorar 2 000 så ska jag få 2 000, inte 500 och inte 5 000 heller. Alltså jag ska få en ersättning som motsvarar vad jag har förlorat. Då är det det reparativa syftet som styr. Och så är det i Sverige. Man ska alltså försättas i samma situation som man har varit om skadan inte uppstått. Och då ska vi göra lite beräkningar här utifrån de olika skadekategorierna utifrån det här syftet. Och då hur kommer man fram till vad storleken blir på skadeståndet. Och vi börjar med personskada, alltså när någon fysiskt skadas i det här fallet. Och då kan man beräkna det så här. Att om person A skadar person B så person B måste vara sjukskriven från jobbet. Så beräknas skadeståndets storlek i huvudsak utifrån person B:s sjukvårdskostnader är det första. Om man kostnader direkt förknippade med sjukvården som är en direkt följd av personskadan, ja då får man det täckt. Det framgår då av 5.1 första stycket första punkten. Det vill säga 5 kapitlet första paragrafen första stycket första punkten skadeståndslag. Och sen så kan man få kompensation för inkomstförlust och det finns i andra punkten, samma lagrum i övrigt. Och då måste man titta lite på hur man beräknar inkomstförlust. Och det är skillnaden mellan vad man skulle ha erhållit i lön och vad man faktiskt har erhållit i form av till exempel sjukpenning. Om jag förlorar 10 000 i lön men jag får 6 000 i sjukpenning, då ska jag dra bort 6 000 för 10 000 när jag beräknar hur mycket jag har förlorat. Så jag har inte förlorat 10 000 utan bara 4 000. Och sen kan man få viss kompensation för sveda och värk. Det är skador, alltså sånt som har av övergående karaktär. En smärta till exempel som går över efter en viss tid. Det är sveda och värk. Till skillnad från lyte och men eller vad det nu heter. Som är bestående men. Som framgår här också då, tredje punkten. Till exempel en ärrbildning. Om jag blir misshandlad så att jag får ett stort ärr i ansiktet, så här vanepridande ärr, det är inte så kul. Då kan jag få skadestånd för att jag i resten av mitt liv kommer behöva leva med det här ärret i ansiktet. Det här är framförallt det som man då får ersättning för vid personskada. Och då räknar man ihop allt det här. Så jag kan alltså få kompensation för sjukvårdskostnader, vi säger 3 000 kronor kanske, ingen aning, men vi bara hittar på någonting. Inkomstförlust 4 000, sveda och värk ja, kanske 1 000 säger vi och bestående med 1 000. Så lägger vi ihop allt det här och så får vi en viss summa. Borde jag ha hållit koll på vad jag hittade på för siffror här nu, men det gjorde jag inte. Så då kan jag inte räkna ihop det, men ni förstår tanken. Man lägger ihop det, det blir en summa. Det är den summan man ska få, varken mer eller mindre. Om vi hade fått mycket, mycket mer så är syftet något helt annat. Om sammantaget det här blir 10 000, det blev det säkert mer, men och jag får 2 miljoner, då är syftet inte reparativt. Och i Sverige så är syftet reparativt. Vi kommer till vad det andra syftet kallas sen. Så här kan man beräkna skadestånd vid personskada. Helt enkelt. Och ni hittar då det mest väsentliga här i 5.1. Och tredje paragrafen har vi förresten också med här lite grann. Vid sakskada då. Vi tar ett exempel här. Person A kastar person B:s mobiltelefon i golvet.
Då beräknar vi skadeståndets storlek i huvudsak utifrån mobiltelefonens värde eller reparationskostnad och värdeminskning. Här kan vi ta två saker, vi kan få göra skillnad på två saker här. Om man kastar den i golvet så att man behöver köpa en ny, då utgår man ifrån mobiltelefonens värde. Det går inte att laga till exempel. Ja, då får man vad den här är värd idag. Och om man, eller står det här så, antingen får man sakens värde så att man kan köpa ett nytt, en nytt, eller så får man ersättning för reparationskostnad. Och då kan man också få för värdeminskning. Om jag reparerar någonting så är det inte säkert att det är värt lika mycket efter som om skadan inte hade uppstått. Med bilar är det ganska mycket så faktiskt. Att man vill helst inte köpa en bil som har varit krockskadad. Även om den är tillfixad så den ser fin ut. Så är det så att en bil som har varit krockskadad kanske har större sannolikhet att börja rosta. För att man har fått göra lite lösningar som där skarvar och så kanske inte riktigt sitter ihop. Inte vet jag, men jag vet att det här förekommer när man pratar om bilar. Och vet man att en bil som man är spekulant på har varit krockad, ja, då kan man tänka sig att man är beredd att betala ett lägre pris för den. Även om den ser fin ut och så. Och den värdeminskningen kan man då få kompensation för också om man väljer att reparera istället för att om man inte får en ny sak eller pengar till en ny sak. Och här är vi på 5.7 första punkten. Femte kapitlet, sjunde paragrafen första punkten. Man kan också få skadestånd då för annan kostnad till följd av skadan. Till exempel i det här fallet kostnad för hyra en annan telefon under reparationstiden. Och det är andra punkten här. Eller om min bil är skadad och behöver hyra en hyrbil under tiden. Så är det jag kan få skadestånd för där. Inkomstförlust på grund av skadan. Jag kan inte sköta mitt arbete för jag har ingen telefon så jag får ingen lön. Skulle kunna vara ett exempel. Då kan jag få kompensation för det också. Hade jag ingen lagrumshänvisning här, det var inte så himla bra, men det kan ni kolla upp. Det är så man beräknar vid sakskada. Samma sak där. Summeras det här till 10 000 så får jag inte 2 miljoner. Jag får inte heller 11 000 utan det är 10 000 jag får. Skadeståndets syfte är i Sverige reparativt. Motsatsen till det reparativa syftet, det är ett avskräckande eller preventivt syfte. Till exempel i USA har man mycket mer av det här, mycket mer inslag av det preventiva, det avskräckande. Syftet är i huvudsak kanske inte att ersätta själva skadan utan se till så att folk i allmänhet och den som har gjort skadan i synnerhet kanske, men även folk i allmänhet absolut, avskräcks från att göra det här agerandet. Det är klart att om det kostar mig 10 000 att kasta din telefon i golvet så den går sönder, så kanske jag kan avvara 10 000. Men om det skulle finnas en dom på att om jag gör det så får jag betala 2 miljoner, ja, då kanske man tänker då att det ska vara mer avskräckande med 2 miljoner än 10 000. Syftet i Sverige är inte att avskräcka, så därför har vi, är det 10 000 man har förlorat så får man 10 000. Men i ett system där man har mer avskräckande preventivt syfte, till exempel i USA, så kan man få de där hutlösa skadestånden. Där man kan få miljoner i skadestånd för att kaffet var lite för varmt på en restaurang eller så. Locket på kaffet satt lite för hårt så man spillde när man öppnade. Det här är ju faktiska exempel på mångmiljon skadeståndsbelopp som inte hade kunnat inträffa i Sverige där vi alltså har ett reparativt syfte. Det preventiva syftet genererar vanligen då högre ersättningsbelopp än det reparativa syftet. Och där var det slut. Det var skadeståndsrätten i kubik. Kompakt och bra så.
Hoppas att ni har hängt med lite grann här. Som jag har sagt flera gånger så är skadeståndsrätt någonting man behöver jobba med för att förstå. Man behöver jobba med att lösa övningsuppgifter och så vidare. Men jag tror att det här är en grund som ni kan ta med er i alla fall. Och ni har presenterats för några av de mest centrala begreppen. Och de begrepp som jag tycker är mest, som jag tänker att man på gymnasienivå när man läser skadeståndsrätt ska ha koll på. Bra! Tack så mycket för visat intresse, hörni.